Randhus. Här kan det bli någonting för Häcken. Dalahoui Randhus mot Karol Metz. Vad ska han göra? Han avslutar i mål! Dalahoui Randhus gör sitt femte mål för säsongen när han ger det bekväma bollen. I Randhus tittar den passningen. Ger det med Jeff 1-0 Häcken! Yasin in i offensivt straffområde för första gången på länge. Irando skjuter i mål! Titta, BK Häcken replikerar blixtsnabbt. Ingen frispark. Jelic lättar den över. Och här har vi läge för Häcken och vi har mål! Och vilket mål det är! Dalahoui Randhus med fel fot. Läcker lopp över Beglarian i mål. Dalahoui Randhus. Han provar och då är det 1-0 för Häcken! Dalahoui Randhus med en välplacerad vänster. Som kan utmana på nytt, tittar in mot Jeremejeff. Han kommer den fram nu mot Randhus! Vidare på Yasin och så kommer löpningen. Målmark också. Här är målet öppet och det är 2-0 för Häcken och vilken kontring! Med mig IF, Viktor Lundberg, Lundberg, Irando! Nu finns Nasir och Mohamed och Paulinho vid den andra delen. Nu måste passningen komma dit. Det kommer ett skott istället och det är Randhus som gör 2-0 här i 45:e minuten. Paulinho vinner bollen och spelar Randhus som skjuter 1-0. Häcken tar ledningen på Dalahoui Randhus. Man flyttar ner Oskar Persson då. Här kommer Randhus som provar med skott i mål! Han lyfter upp den bollen i krysset och det är ett underbart mål utav Dalahoui Randhus. Randhus, det är 2-0 Häcken! Randhus. Inte offside. Irandos skjuter i mål! Häcken tar ledningen mot Östersund. Dalahoui Randhus. Det är det som...
Ja, vi ska se vad Sölund gör här först då. Släpper bollen för Irandust och titta. Hej, vi ska till prispall. Claesson han är iskall. Och Sveriges Messi Kolosetti tar sig fint fram. Nu Stig och Ludde sköter kanterna med Steve Bram. Och utmanar du Daniel som med pannan blir det pinsamt. Vi kommer som gula väggen, gå hand i hand.